Madoka Kaname, tycker du att du lever ett värdefullt liv? Är din familj och dina vänner viktiga för dig? Vakna hjärtat mitt, börja springa. Madoka, känner du henne? Det är konstigt, men jag träffade henne i en dröm som jag hade. Det där var nära öga. Men ni är säkerhet nu. Jag vill att ni ingår kontrakt med mig och blir magiska flickor.